Hej och välkommen till detta föredrag om Nordens ordning som en del i mikrogruppskursen Urskiljning och gränser. Jag heter Mattias Everborn. Och det är ett slags faser i det kristna livet som har sammanställts i den protestantiska traditionen. Och man har skickat med också ett antal råd som jag tror faktiskt vi kan ta vara på. Det är kanske inte varje människa som går och knä in i det här schemat över den andliga vandringen, men många av oss kan känna igen oss i olika faser under olika perioder i livet och därmed också att ta vara på de råd som ges. Saknaden är ett tillstånd om man ännu inte lärt känna Gud, men man känner att han fattas en. Och det kan vara både positiva och negativa erfarenheter som får en att börja inse att det finns någonting mer. Att det borde finnas en fast grund för den tillvaro som jag befinner mig i. Det borde finnas en avsändare i den här tonen av skönhet som jag erfar i skapelsen. Samvetet kan börja tala om för en att det finns någon slags rättfärdighet som jag bör sträva efter. En livskris kan få mig att söka mig efter någonting utanför mig själv. Och allt det här kan vara Guds sätt att göra oss uppmärksamma på att vi behöver söka oss vidare. Det kan präglas utav oro eller längtan efter något mer. Och Gud ser sig då som någon som borde finnas men som man ännu inte riktigt känns av. Rådet är att ta de här känslorna på allvar, att inte dämpa eller döva dem utan söka sig vidare. Och inte bara då i de här allmänna erfarenheterna från naturen eller filosofin eller så här, utan att gå till det speciella sätt som Gud har visat sig genom Bibeln, i bönen och i livet i kyrkan. Försmaken, då har man mött Gud. Alltså åtminstone en glimt utav honom. Han har väckt ens tro och hopp. Och man befinner sig många gånger då i en slags förälskelsefas med mycket känslor. Och mötet med Gud kan ha kommit ganska oväntat. Det är en tillfälle där man verkligen njuter och uppskattar erfarenheten utav Gud. Det är tröst och glädje och man känner att Gud är den kärleksfulla guden. Rådet här är att ge sig hän i den här erfarenheten och låta de här känslorna också få konsekvenser i livet så att man överlåter sig och riktar in livet i att få följa Jesus. Man har hittat tron och det är mycket vunnit i det. Uppgörelsen, så då börjar man inse att det här med att leva inför en helig Gud, det bör få konsekvenser. Och man vill förändra inte bara sig själv utan kyrkan och kanske hela världen. Samvetet har verkligen väckts här i, och det är en period utav ofta ganska intensiv aktivitet och verksamhet. Man har mött den helige guden och börjat inse vad det här med lydnad handlar om. Och under en sån här fas så ska man faktiskt då ta vara på att göra upp och överlåta sig och kanske låta bli att göra saker och ting som man har gjort tidigare för att ge mer plats åt det som Gud har tänkt. Men det är viktigt att man riktar uppmärksamhet åt sig själv och inte bara pekar finger åt andra som man tycker gör fel. Och inte heller vara alldeles för bekymrad när man upptäcker att allting inte är rätt i det egna livet. Att förstå att vi inte är fullkomliga, det är en bra erfarenhet. Norden så ett verkligen djupt mottagande utav Guds nåd. Kanske i kombination med en erfarenhet utav förkrosselse. Att man inser att jag kan inte vara den här heliga individen som jag strävar efter. Utan den rättfärdighet jag har, den har jag fått utav Jesus. Och den går att vila i. Och den glädjen, tacksamheten, befrielsen som finns i det, den får vi ta vara på och låta det väcka våran kärlek till Jesus. Natten, det är
Kanske inte alla som erfar den riktigt lika konkret. Den kallas ibland öknen eller misströstans dy, jagdöden. Det är en period då man inte möter Gud på riktigt samma sätt som man gjort tidigare. Man kanske inte får samma känslomässiga gensvar. Man får inte samma intellektuella stimulans. Man kan uppleva kanske mer intellektuell förvirring och svårt att orientera sig i tillvaron. Och det här är ett tillfälle för vår trosrötter att söka sig till nya djup bakom, bortom känslor utav som vi livnärt tror med tidigare och vår egen intellektuella kapacitet. Under en sån här tid som kan vara väldigt påfrestande, då gäller den kärleksfulla väntan, att bida sin tid, en slags aktiv väntan där man förväntar sig att Gud snart kommer möta mig igen. Och att hålla fast vid de löften vi har fått och inte bara försvinna ner i det här mörkret man kan uppleva och fortsätta praktisera de här goda vanorna som man har erövrat. Ljuset, så det är en erfarenhet utav Gud som går bortom allt annat. Där man känner att Gud är livets absoluta centrum. Det kan vara en himlastormande erfarenhet. Det kan vara en väldigt stilla upplevelse. Men våra ord förmår sällan att täcka vad vi har erfarit. Och man kanske ska vara ganska försiktig med att klä all erfarenhet i ord. Det finns en risk att man liksom häller en slags fixeringsvätska på erfarenheten som snarare bör vara, ska man säga, dynamisk, levande inom oss, öppen för tolkningar och tillämpningar. Så småningom, kanske när det gått en viss tid, så kan det vara mer öppet att dela vad man erfarit. Den fortsatta vandringen sen sker under påverkan av alla de här faserna, där vi kan uppleva dem igen i en slags inåtgående spiral. Gör gärna ett sånt här diagram för att undersöka var befinner du dig nu, vilken fas påverkar dig mest just nu. Att samtala om hur har din vandring sett ut, kan du känna igen dig i nådens ordning, hur ser det ut just nu och vad är de naturliga stegen i din nu-situation. En övning för loggboken också. Tack för att ni har lyssnat.